vara mopeder som dör, för mig åtminstone. Den här mannen, han kan allt. Han kan laga mopeder. Åh ja, nu ska vi inte överdriva det hela. Jag har mina svagheter jag också. What? Alltså anledningen till att packmopedsturnén överhuvudtaget finns till, det beror på att jag inte är så bra på att tänka efter, helt enkelt. Och det är en egenskap som jag har ärvt av min farfar. För han var likadan. Han sadlade om där någonstans mitt i livet. Han arbetade som murare och skogsarbetare. Han idag fick för sig att han skulle bli trädgårdsmästare och ha handelsträdgård. Och sin första handelsträdgård anlade han i en dalgång i utkanten av Västra Ämtervik. Men en dag kom Hilding på besök. Det var 1949. Hilding som bodde i ett hus mitt i byn, han sa att om du nu ändå ska starta handelsträdgård så borde du vara mitt i byn och du skulle köpa mitt hus. Och farfar sa som det var att det var väl en god tanke, men han hade inga pengar att köpa något hus för. Penninger, penninger, det är inte så noga med penninger, bara få lite då och då, sa Hilding. Det var väl kris helt enkelt. Så farfar han gick till banken som hade kontor här i byn på den tiden. Och där arbetade en kamrer som var ökänd, för han var så snål att när folk skulle ta ut pengar på sina bankböcker så frågade han alltid vad pengarna skulle gå till. Och var det då ett ärende som han inte riktigt tyckte passade, ja då lämnade han inte ut några pengar helt enkelt. Så när farfar lade fram sitt ärende för kamrern att han var intresserad av att låna 49 000 för att köpa Hildings hus, då hade han enligt uppgift slagit sig på knäna där bakom disken och så sa han att det kommer aldrig på fråga, du vet skogen till detta ställe, för det var lite skog till också. Skogen till detta ställe är precis som skallen på en flintskallig gubbe. Det växer lite ut efter kanterna. Så han fick inte låna pengar där. Men då hade farfar bestämt sig att han skulle köpa Hildings hus och börja låna pengar av privatpersoner runt om i Värmland. En 50-lapp här. En 100-ring där. Och så småningom fick han ihop hela köpeskillingen. Och 1972 betalade han tillbaka den sista kronan. Och 1976, ja då flyttade farfar till Wyoming. Vi var sammandas barn, samma skrot och kor, hade samma ängla hud och i pannan samma hon. Vi bodde under samma tak och samma himmel som var blå, och vi bar på samma dröm. Men det förstod jag inte då, för när morgonsolen brann och Halklefort sjöng sin sång, alla svalorna sjöng med och Vintergatan var så lång, och alla mörka tysta rum fylldes av en melodi och en röst som sa, när natten faller blir du fri. Vi hörde samma ljud och vi levde samma liv. Vi kände samma doft och hade samma tidsfördriv. Och vi åt av samma mat och tyckte samma sak vi tror. Samma lycka, samma sorg, men det förstod jag inte då. För när morgonsolen brann och Halklefort sjöng sin sång, alla svalorna sjöng med och Vintergatan var så lång, och alla mörka tysta rum fylldes av en melodi och en röst som sa, att natten faller blir du fri. Tusen dagar stod till minne, tusen dagar steg i sand, tusen dagar högt är bergets topp och det är långt till.
gick åt samma håll och vi log på samma sätt och vi hade samma syn på vad det fel och vad det rätt. Och vi grävde samma grop i samma strävan om att nå och klättra upp på samma sätt, men det förstod jag inte då. Och vi hade samma mål och vi sökte samma tröst och vi sjöng på samma sång, samma ord och samma röst. Och vi byggde samma hus med samma händer, samma skrå. Allt detta ser jag nu, men det förstod jag inte då. För en morgon solen där och aldrig fått sjöng sin sång, alla svalorna sjöng med till gatan var så lång. Och alla mörka tysta rum fylldes av en melodi och en röst som sa, natten faller, livet fri. Det ska ni veta att det här med onkomoped är sannolikt ingen lätt match. Men ni måste nog ha upplevt det liknande för att fatta vad det går ut på. Men det är en fin tid. Och jag och Maria som är med, vi är bidragare från The Morning Pears from Arvika. Marapär. So thank you very much. Thank you very much. Nice to be here. Are you ready, West, for Empty Week? Ready to pop? För det blir ju så här, det blir något liknande. Hade Sven Ingmars bott i Arvikas, kanske de har skrivit den här låten. Vem vet? Oj, det var ett dyrt ljud. Vi tar det här. Är ni med? Tempo, Julia, min vän. Det är en fin tid att leva i. Sola och skiner och himlen är blå. Fin tid när det är vi, fin tid att leva i. Bäst känns det ibland när hösten är här, som om himlen och änglen gråter. Men när regnet drar bort och luften är hög, kommer solen och allt är förlåtet. Det känns det grann när vintern är här, som om kylan och vinden förlamar. Men lyfter man blicken upp emot skyn, är det vackert med snö till de granen. Det är en fin tid att leva i.
vilken putt.